Hallå allihopa och välkomna tillbaka till mer Ocarina of Time. Nu är det dags att gå in i vår nästa stora utmaning som är L-templet. Eller Death Mountain Crater. Det är typ lobbyn innan L-templet eller vad man ska kalla det för. Och här kan man tydligen inte komma förbi. Det är någon sten i vägen där. Jag ville bara kolla om det gick på något sätt att hoppa över dit. Men för jag tror, eller på den väggen där borta så finns det en hjärtdel som man kan klättra ner och ta. Jag vet inte om man kan ta sig dit med hookshot. Inte säker. Ja, men man får... Om någonting ser misstänksamt ut så måste man ju liksom prova möjligheterna att kunna ta sig dit. Eller försöka slå sönder någonting som gör att man kan ta sig dit som... Ja, till det stället som är misstänksamt. Eller hur det nu är, fruit shape brukar säga. Men det verkar inte som om det går att ta sig över dit. Ja, ja. Det var värt ett par försök i alla fall. Så vi fortsätter mot nya tempel och nya äventyr. Vi får se vad som kan vänta oss där. Ibland hittar man inte orden. Så vi måste ta oss över den här trasiga hängbron. Och innan tempel så brukar ju Chi komma, så vi får väl se om... Ja, när man talar om trollen. Och melodin som alltid kommer upp när man träffar Chic och han pratar med en, det är så här klassisk som bara ska vara där. Passion of friendship will soon blossom into righteous power and through it you will know which way to go. The song is dedicated to the power of the heart. Listen to the bolero of fire. Och det här är också en av mina favoritlåtar i spelet. Ja, den är så himla härlig den här låten. Du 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 du. Spela för mig, Link. Spela de ljuva låtarna. De eldens ljuva toner. Vi står på hängbron och spelar eldens ljuva toner tillsammans. Bådas ansikten glider förbi och låten är bara... Great. Kellogg's Frosties, de är great. Och vi har lärt oss Ellens bolero. Så brännande underbart, eller hur? I'll see you again, okej? Den repliken har jag inte hört förut. Haha. Och han bara går... drar upp en eldridå. Det är bäst att du håller dig på avstånd från mig. För jag måste gå och fixa lite annat som är viktigare än att stå och prata med dig. Jävel. Och här har vi den där warplattan. Så om vi spelar Ellens bolero senare så kommer vi att komma hit. Och där borta har vi den där väggen dit vi inte kan ta oss just nu. Och där borta finns en av våra hjärtdelar i Death Mountain Crater. Men synd att vi inte kan ta oss dit nu. Däremot så måste vi bli små senare för att kunna ta en hjärtdel här. Men låt oss skita i det så länge utan fortsätta mot mera äventyr och bara hoppa ner. Utschut! Rätt så roligt att Link blir röd där, precis som hans eldräkt. Perfect match. Match.com. In the fire temple. Och Akis! De har vi inte sett förut. I eld! Och tre stora munnar där också. Vad har vi bakom den här dörren? Oh, familiar face. Det är våran svärbror. Who's there? Is that you, Pufantu? Oh, it really is Pufantu. You've grown so big since I last saw you. Ja, det har gått rätt så lång tid så jag har hunnit växa både på längden och bredden. Nej, men inte riktigt, men det kommer väl om en sådär en 30 år eller någonting. On top of that, he's going to feed my people to that evil dragon as a warning to other races that might resist him. What? Ja, det är bäst att vi tar itu med de här problemen och den där läskiga draken. Ja, gör du det så får väl jag komma lite senare då och backa upp dig. Take cover, I'm going inside. Och undvika alla de där skotten från kulsprutorna. Ja, hur du nu ska kunna klara av dig själv. Eller ja, vi kommer ju försöka handskas med en boss senare, men jag mår inte riktigt bra av att du går in där själv. Du ska vara
2 för att göra det. It takes 2 to tango. Det låter nästan likadant med tanke på att 2 och 2 uttalas likadant men stavas olika. Ja ja. Men mycket vad man gör i det här templet är att rädda de här stackars små gorons som sitter inspärrade bakom galler här. Och för varje man pratar med så kommer han att berätta en hemlighet. Och här pratar han om det där rummet där Darunia är. Så måste vi göra någonting åt den pelaren då som vi såg när vi gick in i rummet här. Som hänger ner från taket. Och nu så sticker han väl tillbaka till typ Goron City och fortsätter att äta stenar tills hans mage spricker. Och vi får en small key för att rädda honom. Som vi faktiskt kommer få för varje sån där Goron som vi räddar. Så det är nice. Lite mer sällskap på våran nyckelknippa är aldrig fel. Det kan vara en riktig utmaning om man har flera nycklar och ska komma in i huset och bara, vilken nyckel är egentligen rätt? Och 3 munnar med eld i. Det är många munnar att mätta i det här templet. Men de nöjer sig med bara lite eld i munnen. Man kan bli mätt på eld, men jag antar det om man eldat allt för mycket på den senaste tiden så att klart att man kan få nog av det. Och här har vi en ny fiende, såna här dödskallar som har fattat eld. Tyckte väl att de behövde bli lite hetare, så de bara flög in i elden liksom. Och här så tror jag vi har våran nästa Goron. Jajamän, what do you know? Ska vi se vad han har för hemlighet. There's a secret first, ja. Ja, han pratar här om the Goron special crop. Och det är en grej som vi faktiskt kommer att få senare i spelet. Så kommer det att om man slår med sitt svärd på typ en vägg, eller vad det nu var han sa, med det föremålet, så kommer det att låta lite annorlunda. Och vi får en till small key, och vi kan använda dem för att öppna dörrar. Nyheter. Du. Och nu, här har vi en liten rolig grej. Ni ser det här blocket här uppe på plattformen ovanför. Då tar vi bara fram vår ocarina och spelar Song of Time. La da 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 da. Ta mig tillbaka till tiden för 7 år sedan. Så nu kan vi bara klättra upp på det här tidsblocket. Vi klättrar upp för våran framtid som öppnar en ny dörr för oss. Och det här golvet är lite galet, för nu kommer nämligen att golvplattorna att flyga upp och attackera oss. Herregud, vilket konstigt golv. Såna här ser man verkligen inte överallt. Jag är tveksam till om man får någonting för det. Om man förstör alla. Och det var tydligen inget annat än en gold skulptula och sån där grej som käkar upp våran sköld och våran tunik. Så det är lika bra att sticka ut härifrån bara. För jag vill inte bli middag till en sån där äcklig best. Och nu så måste vi göra lite mer platforming och hoppa över det här Great Sea of Fire. Finns inte någon stjärna i typ Mario 64 som heter typ Great Magma Sea of Fire eller någonting. Och gissa vad, vi har mer eld keys. Alltså hade det inte varit bara awesome om man hade typ ett special weapon i det här. Och det är spoilers, men det hemliga vapnet i det här, eller dungeon vapnet i det här templet, är inte en sån här typ vattenslang som man kan spruta vatten och ha roligt med. Utan det är en annan sak. Men om det hade varit en typ vattenslang så hade jag bara sprutat på vatten på de där eldkis. Så hade de inte varit så tuffa längre. Och så ska man fråga, ska vi leka brandbil? Du skjuter och jag sprutar. Och på tal om att skjuta och spruta så öppnar vi nästa dörr. Och vi har våran tredje gård om det väl nu. There are switches in this temple that you have to... någonting cut to activate. Ja, det är lite studietext på skärmen här när jag spelar in, så det är lite svårt ibland att se vad det står. Jag får väl skaffa glasögon. Det är väl inte direkt så att jag kan... Man ska inte skylla på sin syn. Och nu har vi 2 nycklar, vi bara rack 'em up här. Link
gillar nycklar så mycket i deras silvriga sken så att han samlar på dem. Och förhoppningsvis så kommer det här templet vara gå fortare än vattentemplet. Vattentemplet är jobbigare för att det är så liksom många smågångar. Men förhoppningsvis så kommer det här templet att gå lite lättare. Jag tycker att det här templet är mycket lättare än vattentemplet. Jag vet inte vad ni tycker, men jag tycker det i alla fall. Och så gör vi en liten grinding ner här med våran skateboard. Och jag tror vi kan ta oss upp här med... Ja, det funkade ju perfekt. Får användning för vårat vapen från vattentemplet, även i eldtemplet. Trots att vatten och eld inte hör ihop, men nåväl. Och nu när vi har Bigoron Sword som jag skaffade i förra avsnittet så ser ni ju att det går rätt så lätt att döda fiender också. Jag älskar mitt Goron Sword, så vast och så mycket mer killing effective med det svärdet. Och här så måste vi knuffa det här ansiktsblocket ner på den här eldstrålen. Så att vi kan åka en liten eldhiss. Big ray of fire. Hey, what the hell do you want me to do? It doesn't look like I'm standing to you. Och en låster. Så bra att jag samlade på mig nycklar. Så att jag kunde ta mig in här utan problem. Och stackars Goron sitter där bakom lås och bom. Du har fått utegångsförbud för att du hade tattat för många stenar från goronernas förråd av mat. Så att någon valde att spärra in dig där. Men det är den där hjärtlösa Ganondorf som utnyttjade våran bragd när vi hade samlat ihop alla stenar. Och bara spärra in honom där. Som Josef Fritzl. Den där äcklig gubben som höll typ sitt barn eller typ vem det nu var. Det var så länge sedan man läste om det, men höll inlåst den där flickan i en typ jordkällare i 11 år liksom. Herregud. Ja, jag älskar musiken i den här också. I det här templet. Faktiskt mycket coolare än vattentemplet. Jag kan inte använda min longshot på den här. Nej, nej. Skit i det då. Var så jävla hård och kall mot mig då. Vägg. Och här har vi, på tal om vägg, så har vi en annan brinnande vägg här. Så vi bara lägger en bomb här, så får vi skynda oss för att vi kommer inte få så lång tid på oss här. Och så kommer en timer att gå igång här och den kommer att räkna ner väldigt snabbt. Så vi får vara snabb på våra fötter och klättra upp för väggen här. Så kommer vi att ha en ny dörr här uppe, där vi går in i nästa avsnitt av Ocarina of Time. Tack för att ni tittade, ha det gött allihopa, så ses vi i nästa avsnitt. Och vi ser efter vad som finns bakom den här dörren. Hej då!